sett en bowlingkommentator som stönar. Nej, hatar människor som stönar. Efter ja, men, just män som stönar är kul. And look at this pin action. Tack så mycket, tack så mycket, tack. Ja, sluta nu, kom igen nu. Ja, kom igen. Lägg av. Ja, tänk om coronasvenskan. Back again. Vi är tillbaka. Ja, hoppas att de redan nu har märkt en liten kvalitetsinjektion i den här bollen. Mm. Hoppas. Ja, vad är det som har hänt då? Ja, det är Björn Anders Röv som har fått en lite bättre mikrofon. Mm, så är det. Så är det. Lite rimligare färg också. Ja, den smälter in lite bättre i bordet och, precis, ja. Och allt sånt där, ja. Lite fräschare, den har inte lika många år på nacken som den förra. Nej, den förra har ju varit med mig sedan 2016, så den fyller 8 i september. Ja, ja. Men den är inte satt på hyllan, så är det inte. Den användes. Mm. Det är bara det att jag har känt att nu är det dags för mig att bidra lite, så att vi har investerat i en liten ny mikrofon, nämligen. Mm. Ja, den är gullig tycker jag. Ja, jag tycker den är fin. Den har någonting. Det får inte ni se, för den är här bakom, va? Nej. Bakom mycket. Och någonting annat som står här också. Mm. Oj, återigen nallar de på någonting som de inte får. Nej, precis. Vi har sagt till er x antal gånger, så att då får vi väl ta dem här, knäppa upp dem och ha det trevligt. Yes. Precis som alltid. Ja, det är otroligt faktiskt. Det är fantastiskt. Börjar man alltid med en klunk, va? Ja, det gör man tycker jag. Jajamän. Nej. Jag längtar bara tills man får grogga med den här. Ja, ja, det gör jag med. Jag slår mig varje gång jag dricker den här, så känns det bara som att ge mig lite jävla vodka i den också. Ja, lite vodka, lite Bacardi, ja. Eventuellt. Ja. Vet du något som inte har funkat? Lite lime. Lite lime. Mm. Vet du vad du inte ska grogga med? Rom. Ja, det kan gå, men jag tänker mer på Fireball. Det tror jag kan bli... Fy fan. Det kan bli spännande. Det kan bli hetsigt. Kan bli hetsigt. Ja, kan det. Jag groggar inte med sånt här. Nej, groggar inte överhuvudtaget. Nej, jag inte det. Drick Loka. Crush. Det är gott. Det är gott. Nej, ja. Men du mår väl ganska bra, va, tror jag. Ja. Mm. Vilket ja. Är lite så här, du förväntar dig en vinst i och för sig. Det gjorde jag. Jag var ju otroligt självsäker. Ja. Var otroligt självsäker, va? Ja, det är lite osympatiskt självsäker. Ja. Och nu fick du liksom 2 poäng mindre, men ändå, jag tror du är gladare nu än vad du... Vad det har varit för en seger, alltså. Ja, jag har ju reflekterat över det. Att, delvis är det så i början av säsongen, det är klart alla poäng är viktiga. Mm. Men det är ju prestationen mer som man ska titta på. Och det mentala, mer än egentligen de poängen man samlar ihop. Ja. Precis i början. Mm. Och precis som du säger, så som matchen utvecklar sig, så tar man ju hellre 3-3 så. Än att ha en 1-0-seger eller en 2-0-seger. Det är fortfarande, det är än idag fortfarande svårt att kunna sammanfatta det på ett jättebra sätt. Ja. Jag har ändå försökt titta om situationer och jag har tittat om... lite mer grundligt, men det är svårt att förstå vad som pågick. Ja, det är väl kanske den sjukaste återhämtningen som har hänt i Allsvenskan, bortsett att ett derby som vi inte behöver gå in på allt för mycket, som skedde 2002, ja. 3 kanske, det var skitsamma, det var inget kul. Nej. Det har jag hört, jag var inte där. Nej, vi var inte så gamla då heller. Nej, det var vi inte. Men annars, det måste vara topp 3 sjukaste upphämtningarna som har hänt. Ja, vi snackade lite innan podden här att ni hade ju mot Malmö. När kom första målet där, minns du det? 82, kanske. Det är ju fortfarande jävligt mycket sjukare med tanke på att ni vinner ju den matchen. Ja, det är så är det ju. Men det är också, både ja och nej. Ja. För att det är någonting just med 3-0 som är så jävla, för övrigt... Alltså, folk försöker ju få det till att, jag sa ju det själv i intervjun också som precis släpptes på Sportkanalen, att det var en totalt själlös insats i 88 minuter. Och riktigt så var det inte. Nej. Utan första halvlek tycker jag vi är bättre än Häcken utan att vara jättebra. Ja. Och sen tappar Gulliksen bollen centralt, Tenjo typ halkar och då är det Chili som är mål och det fattade man ju att han skulle göra. Liksom. Ja.
Och lite kaxig intervjun läste jag också. Chili. Mm. Ja, det är skönt, det är kul att göra mål mot Djurgården här. Nej, han sa väl bara det är alltid kul att göra mål. Men han sa något mer efter det, visst jag. Ja, men alltså... Det kanske är vinklat, jag vet inte. Ja, jag vet inte heller. Sen, jag kommer inte hata, även om man säger så kan jag inte hata på Chilofia. Det är så att han ville komma till Djurgården, men vi sa nej till honom. Och då gick han till Häcken. Vilket, ja. Och då, han gick också till Häcken. Han har inte gått till Malmö eller Bayern, utan han gått till Häcken. Ja. Det går inte, jag kan inte vara arg på honom. Det går inte, han är för fin. Han är alldeles för fin. Och sen i andra halvlek, de får ju ett jävla monsterskott. Och sen kändes det som att allt gick in. Men innan det, vi kom ut i andra halvlek ganska bra, tycker jag. Faktiskt. Problemet var att Häcken gjorde mål på allt. Och sen efter, från deras 3-0-mål fram till typ 75-80 så är ju Häcken helt överlägsna. Alltså de kan ju göra 5-6 kassar på oss. Ja, men lite för mål... Viljare i Lajoni. Känns som han passade aldrig, sköt på konstiga ställen. Ja. Och han ville för mycket, enkelt. Det gjorde han. Och det blev väl lite så 3-0. Ja, men vi har råd. Jag har råd och jag vill också göra mål. Och så tänkte jag, men jag har råd att fortsätta försöka. Ja, det ska man inte slicka. Nej, uppenbarligen inte i alla fall. Det, oftast brukar jag tänka att det är okej att tänka så. Men nu var det inte det. Det var ju faktiskt inte det. Nej, helt sjukt att de ledde med 3-0. Alltså fram till i alla fall 3-0-målet. Efter det så vet jag att Djurgården var klapphusla. Men fram till dess var det inte 3-0 för, alltså, överhuvudtaget. Nej, så är det inte. Men jag tycker att bollen ska in. Alltså. Så är det. Bollen ska in. Ja. Och det visade Tokmak Nguyen hur man gör. Mm, gjorde han verkligen. Som går upp på någon topp 3-lista över de bästa debuterna i ett Stockholmslag någonsin. Ja. Typ. Han är inblandad i allt, gör två kassar själv. Man ser, det osar ju någonting runt han. Ja, jag blev chockad när han kom in, för jag trodde inte han var spelklar riktigt. Nej. Det riktades som en maj skulle han komma tillbaka till. Ja, han sa ju det. Att jag kommer vara i liksom dugligt spelskick i maj. Så att det trodde jag inte heller att vi skulle göra. Jag trodde mer på typ Mosa. Och in mot Hymmet. För Hymmet var, jag vet inte om han rörde bollen igår. Ja, han var svag alltså. Ja, fy fan. Eller svag och... Jo, han var svag. Jo, han var ju det. Ja. Men det är också så att det är svårt att typ betygsätta. För han, eller det är väl dåligt att inte röra bollen. Men han rörde ju inte bollen. Nej. Jag kan inte komma ihåg en enda situation när han hade bollen. Det är för dåligt. Det är för dåligt. Ja, så är det ju. Så är det verkligen. Sen var han säkert bra i pressspelet. Är det någon Thomas Lagerlöf kommer gå ut och säga. Ja. Men det skiter jag i. För det tänkte man om Kalle Holmberg i 3 år. Mm. Och han gjorde inte mål. Men är det ju... Ja. Sen kom ju den situationen. Vill du ta över det? Nej, vad ska jag säga? Det är felaktig straff. Det är inte så mycket att påpeka mer. Nej, jag var inne på det. Att jag, där, från där jag står, ingen aning. Nej. Eller jag ska veta, jag trodde inte så att det var straff. För att jag hann inte se vad som hände knappt. Det gick jävligt fort. Det var det. Skottet kommer och det går ut i hörna. Och jag ställer mig så här, liksom, tittar bort för situationen är där bort. Så jag ställer mig bara så här. Och typ ner på knä och bara... Och då... Okej, vi backar bara. Du hade inte koll på situationen för du var ner på knä. Då, i vilket fall som helst, så... Okay. Så nu kommer det här bli ännu värre. Sen knackar min brorsa mig på axeln. Och hur gjorde han det? Han sa till mig att Johan, det är straff. Oh. Ja. Och då sa jag, nej, va? Är det straff? Och sen tittar jag upp och sen ser jag att Mohammed står liksom så här på straffpunkten. På straffpunkten. Och jag kan ju knappt tro att det satt där. Och då liksom. Och jag var ju, alltså jag går inte beskriva. Jag, egentligen är det konstigt, men jag var så mycket mer nervös inför den straffen än var inför alla straffar i derbyt mot AIK. Det var någonting, för den pyspunkten som man hade känt om man kan missa den här straffen hade varit för hemsk. Oh. Och då hade jag ju inte kommit hem. Jag hade inte suttit här idag liksom. Jag hade legat på botten av Lidlomskajen med liksom med 10 kilo santlar fasttejpade i mina händer. Så här. Nej, men Daniel, han missade inte sånt alltså. Nej, och jag vet ju det, men samtidigt så, man kan liksom inte tänka så. Det går inte. Vad är det för straffskytt för övrigt? Ja, han har inte missat det. Alltså, det är kylan där, det är 70 mitten-ish. Ja, det är han. Lite mer höger. Men... Lite höger. Mm. Och han sa ju det efter, eller innan, nej efter, i studion att... Jag tänkte att han kommer inte tro att jag kommer skjuta i mitten igen. Så att jag tänkte jag skjuter i mitten igen. Det var inte så att han läste av målvakten, utan han la den bara i mitten. Ja, men jag har ju alltid tyckt att skjut mitten. Ja. Bomba. Ja. Det är för underskattat. Ska placeras och liksom göra målvakten att han kan ta den. Ja, eller lura ner den i något jävla hörn. Ja. Och då kan det bli som att Mucholli ser dum ut bara. Ja. För det är en ruggigt dålig straff som Mucholli slår.
Nej, men det är alltså, skjut i mitten, du kan ju finta hur du vill då. Mm. Du kan ju finta att du ska gå höger, vänster, men du kör mitten bara. Ja, verkligen. Ja, bara enkel placering, ja, det är fint, men den straffen ska inte gå till, vara till. Men... Jag har väl landat i att jag tycker nog inte heller det. Det hoppas jag verkligen. Min brorsa försökte diskutera den här situationen och säga att ja, okej, men han med glidtacklare så här, men jag tror att den går på den handen som är här. Och då jag tittade på situationen, och det är så här. Det är bara, om man tittar på supporterkanalen, eller din reaktionsvideo med det. Det får Ahmed kommer in precis när det sker typ. Ja. Och så säger han, ja, det där är 100% straff. Det är 100% straff. Mm. Så att vid första anblick så ser det ut som en straff. Sen ser man reprisen en gång till från en vinkel. Och då tänker man, okej, jag har ingen aning. Mm. Och sen ser man det från en tredje vinkel. Och då är man så här, vänta, jag tror att den kanske var inte i kropp. Sen får man en fjärde repris. Och då säger man, åh fy fan vad dåligt, den går ju, det är ju inte kropp. Så här, det är inte kropp. Men det där ser verkligen ut som att det är hans. Nej, jag ser det på reprisen. Sen är inte det hans. Jättemånga situationer som ser ut så. Jo, jag vet. Och när man är den, alltså... Han, Mohammed ser, det är ju linjedomen som tar beslutet. Ja, han tar den. Vilket är ännu sjukare. Mohammed skulle jag kunna köpa, för han är ju bakom. Ja, men det är han... ryggen. Ja. Linjedomen, hans... Den här. Ja, men... Ja, jag vet inte. Han säger... Ja, men jag vet inte. Sen är det ju så här. Det var ni inne på också. Att i ställningen 2-0 i minut... Vad fan var det? 55 typ. Mm. Så tar ju Hovland straff i straffområdet, hands i straffområdet, och den är ju såklart, för det är en lång boll som man har hur lång tid på sig som helst att korrigera sin hand. Den är här ute, den går på hans arm. Då är det straff, då är vi 2-1 i 55. Då kommer inte de göra, alltså det blir ju inte 3-0. Ja, en lite rolig grej med den händelsen är att hymmet är offside när bollen ska sända. Ja, okej, och sen var det säkert frispark till Häcken 10 sekunder senare, och så var det, ja men den hörnan, den hörnan som bollen slås in, då är hymmet offside. Han påverkar spelet. Det gör det. Det gör han ju visst det. Nej, han, ja, kanske. Ja. Så om vi skulle ha VAR, skulle han gå ut och kolla, okej, det är hans. Ja, men jag försöker, det är en offside innan. Jag försöker inte runka av VAR här. Nej, det vet jag. Men jag säger bara att hade vi haft det, ja, hade han sett offsiden först innan Hansen. Jo, men... Sen får man aldrig straff för sådana där. Nej, flertal gånger han, det är dåligt. Ja, men det är... Det är precis, men det är ju också flera gånger som det döms straff i sådana situationer när de glidtacklar på det sättet och täcker bollen. Ja. Så att, alltså, det går liksom inte, man kan inte diskutera situationer hur mycket som helst, framförallt inte när man har sett 4-5 repriser och sen kommer fram till att det är ett efterblivet beslut. För att vid första instinkten, när jag kollade på repris, så tyckte jag också att det där ser ut som en solklar straff. Och sen ju mer man tittar på det så blir det att det där är inte straff. Men vad fan ska man göra då? Alltså, det är dåligt, men soddigt. Det är inte straff. Nej. Men vi borde också haft straff i 2-0-läge. Nej. Och då är, det inte den här matchen. Nej, så är det. Så att, att det inte är straff kan vi landa i. Men jag tycker att dessutom att Djurgården har ett kontringsläge, antingen det är 5-4 eller 4-4, på minut 95, när vi har slösat 1,5 minut typ på straffsituationen. Men hade ni fått den också, då hade jag... Det hade inte jag suttit här idag, Johan. Nej, det tror jag kanske inte. Nej. Men det hade inte varit ett dåligt, det hade inte varit felaktigt av Mohammed. För att då, det ska läggas tid. Ja, så är det ju i och för sig. Och vi kommer i 4-4. Ja. Och då är det så här, ja, du ska inte blåsa där. Och sen att Bessa Tavic går fram och kramar honom. Han springer ju fram och ska typ skrika i ansiktet. Och då öppnar ju Mohammed för kramen för att han inte ska göra det. Och så ser man Piotr där bakom. Nej, vad gör du? Precis, så att den kramen har ju, det är kul dock. Det är roligt att folk lägger ut, klipper ut det och lägger in. Det tycker jag är roligt. Det gjorde jag ju på fanen, det kanske var den. Det såg jag. Ja, men det är kul. Alltså vad fan ska jag, det är kul. Ja. Men... Nej, men det hade ju, alltså det hade varit jävligt mycket jobbigare om det var att ni vände 3-2. Att de skickade fram det i 2-2 och har ju mål. Ja. Nu är det en poäng, jag förväntar mig att ni skulle ta 3. Så jag försöker se det positiva i det hela. Mm. Jag skiter egentligen i att vi tog en poäng istället för 3. För det är det mentala instinkten och vad man får ut av en sån här match. Jag tror till och med spelarna skiter i att det var en poäng. För att, att man kommer från en sån här match med den här mentaliteten betyder så mycket mer än vad de här 2 poängen hade betytt. Ja. Nej, men ni är inne i en period nu där allt går med er. Ungefär. Inte allt, men mycket. Väldigt mycket. Väldigt mycket går med oss. Så, ja, man är inte jättechockad egentligen. Ni fortsätter lite på den här vågen. Nej. Hämtar upp 3-0 till 3-3 när det ser riktigt... Alltså, hade ni fått 3-0, då hade det ju varit riktigt negativt, kan jag tänka mig. Ja, så jag vågar inte prata med min brorsa. Det gick vi igenom intervjun. Att, jag tänkte jag kommer inte att fråga min bror om han vill ställa upp en intervju här. För att jag vet att alltså, det kommer inte hända. Nej. Alltså, ponera det. Att jag går därifrån och ser det här. Mm. Bra mår man ju inte. Nej, det är ju jobbigt. Klas. Det är för att farsan och farfar gjorde den där
Djurgårdsmatchen. Ja, den där, ja, det hade inte, alltså, det är klart, alltså, också så här att man får kritik för det. Jag fattar ju att alla som är på en arena är ju inte inbitna supportrar. Så det är klart som fan att vissa går därifrån när det står 3-0 i ett sånt läge. Ja, jag sa det i min video när jag summerade matchen att jag är inte så, jag går ju aldrig inför, alltså efter, jag går ju aldrig vid underläge. Nej. Alltså 90 plus, oavsett om det står 5-0 eller sådär, jag går direkt när matchen är slut. Ja. Så. Men jag förstår ju så här, familjer kanske, det är mycket folk. Mm. Efter då blir det ju trångt, man vill ju gå när det är lite mer enkelt att gå liksom. Ja. Så jag förstår ju de grejerna, men ja, det är svårt att förstå att man kan dra från en match alltså. Tycker jag. Men jag köper det. Ja, men jag gör typ också det. En sak om man drar typ i pauser, så 2-0, då är man ju dum i huvudet. Ja, då är man efter. Ja, det är man ju. Och jag ska inte säga att jag står bakom folk som går därifrån, men jag tycker inte de är dumma i huvudet. Jag kommer inte göra det heller. Om det inte händer något annat då. Om det får någon alarm. Ja, men exakt. Men det var jävligt skönt att det löste sig. Och vid 3-1 så skrev jag bara så här till två. Det var ju till Hoff och laget, det sa de till dem i intervjun tror jag. Skrev jag till dem att alltså, jag kommer inte fråga min bror om han vill ställa upp. Så kan ni bara göra det här för mig, snälla. De var ju inte heller sugna. Och så okej, men vi kör. Ja. Och så blev det ju helt okej då. Så är det ju. Ja. Men vi lämnar den matchen lite, tänker jag. Mm. Du har fått sagt lite vad du vill att säga, kanske. Ja, det tror jag. Jag vill också, även om vi släpper in 3 mål, så är Samuel Dahls prestation igår är helt sjuk. Det är faktiskt helt sjukt att du säger det. Ja. Vi har ju ganska bra fotbollskunskaper, har vi. Ja. Jag tog ut han i ungdomslag. Ja. Jag tycker han var fenomenal igår. Ja, han var... Inget av målen är på hans sida. Nej. Han är inte inblandad i någonting svagt defensivt. Nej. Däremot en hel del starkt defensivt. Han springer i kapp Chilufya 2 gånger och tar bollen, ja, i ett hemjobb. Och han är, alltså jag tror inte han var så där snabb alltså. Nej, han tar ju Piotr och jag tror han springer över till högerkanten. Ja, det, ja precis. Men han tog ju med omgångslag. Jag tycker han var... Man ska inte klandra han för att det blir 3 släppta. Nej, alltså verkligen inte. Så här, jag vet inte vem man ska klandra egentligen. Först är ju svagt av Gulliksen, så det där hemjobbet. Jag fattar inte vad som hände efter målet. De gnäller på varandra. Ja, men delvis är det så. Gulliksen tror jag att Teno ska hinna. Men jag tror inte han fattar hur snabbt Chilufya är. Så som att han joggar hem för att han inte tror att Teno ska hinna före. Ja. Sen ser han att han inte gör det. Då börjar han springa. Men, och sen börjar han jogga igen, vilket är lite märkligt. Jättekonstigt. Och ja, sen halkar ju typ Teno. Eller han halkar typ inte, jag vet inte vad han gör. Men han trillar och inte ens där kan man garva åt Danielsson. Nej. Han gör ju helt rätt. Ja, men sen gör ju Chilufya det där väldigt bra också. Ja, det är jättekyligt. Ja, men det är väldigt dåligt försvarsspel av framförallt med Teno. Och sen andra, det är så här, ja, han är påkopplad där vid turen. Ja, och sen att Bärvall duckar. Ja, men... Ja. För han hade ju fått hjärnskakning när han hittade duckade. Så vad ska man göra? Ja, jag hade lagt den här. Ja, jag hade sprungit därifrån. Ja. Så att det går inte att döma honom för den. Och sen 3:e målet, lite... Lite slapp retur. Nej, den är nog fan inte det. Jag kollade på den igen, jag tycker inte den är... Den såg slapp ut, givet sättas retur. Nej, men jag tycker inte den är så dålig. Då är ju Lindes retur till Tokmak ännu. Den är värre, ja. Ja, ja men där, när han tappar Häckenspelaren där. När Lukas får, alltså, vad är det för sopa? Ja, alltså? Jag vet inte vad han gör. De har 3-1. Ja. Rensa. Ja. Han blir inbytt som högerback, tror jag. Eller vänsterback. Och så behöver han gå in som mittback för att om det är Lode som skadar sig, kanske. Mm. Tror jag. De springer in med båren där. Ja, Lode som för övrigt tror att vi hade varit alltså. Ja, det var för jävla dåre alltså. Herregud alltså. Typiskt norsk. Ingen koll överhuvudtaget. Noll. Nej. Ja, men återigen så var omgångens match... En match som Djurgården spelar. Mm. Det är ju sjukt. Ja. Förlåt, jag zonade ut helt. Jag hörde inte vad du sa. Nej, men förra omgången sa jag att första halvlek mellan Göteborg och Djurgården var den bästa. Mm. Alltså så, och nu är det här bästa matchen. Det är det. Så nu har vi bjudit på underhållning, det kan man ju säga. Minst sagt. Ja. Inte alltid för mig. Så dåligt jag mådde, det har jag sagt förut. Men jag tror fan att jag mådde sämre när det stod 3-0. Men jag gjorde ju derbyt efter 1-1 nästan. Alltså, det var som att allt bra var bara ur min kropp. Det blir som hemmapremiär, ni tippar andra plats. Häcken har ju varit lite så här. Kommer jag 3-0 liksom. Nej, mål inte bra. Nej, det kan jag förstå ändå. Nej, men jag tänker att vi lämnar lite allsvenskan bara. Det kan vi göra. Prata lite mer generellt bara. Mm. Bortsett från det här. Ja. Vi tar det här. Hur mådde du inför matchen? Du fattar. Vad har du gjort under veckan? Ja, vad har jag gjort under veckan? Alltså hur mitt mående är bortsett fotboll då. Mm. Ganska okej. Okay. Jag hade hela förra veckan varit ledig från... Eller ledig, men jag hade inga lektioner. Nej. Och det här gjorde jag ju inte asmycket.
Så. Nej, det ska man inte göra. Det ska man inte göra. Inte den veckan, för det var ju på landet med mina föräldrar över påsk. Men jag tror att vi spelade in podden emellan där. Så att, ja, så det har vi kanske pratat om. Det jag har gjort, de som kollade på våra streams på supportkanalen vet ju att jag var i Göteborg och härja. Och då har vi skämtat lite om att ja, jag tog fel på dagen. Jag skulle ju på borta matchen, men jag var en vecka sen. Just. Ja, men jag var egentligen där för att min polare pluggar typ fotbollstränare typ. Han går någon så här fotbollstränarutbildning i Göteborg. Och honom går det bra för, så keep a close eye på honom. På vem? Kristoffer Glasberg heter han. Glasberg, ja. Shoutout till honom, han är bra på mycket. Mm. Förutom att spela fotboll. Han är en person som har fotboll i det mentala, men han har ingen koll på sin kropp. Okay. Förstår du vad jag menar? Han kan fotboll jättebra, ja, men han kan inte spela det bara. Nej. Så han kommer att gå bra för det, tror jag. Mm. Där var jag. Så jag var på en sittning alltså via hans skola. Blev alltså riktigt Torsten Flink på fredagen. Alltså riktigt riktigt jävla sänkt blev jag. Ja. Dock blev jag inte nekad när vi skulle gå ut vidare efter. Sen det var en annan person som blev det. Det var nog lika bra. För att jag ger ofta intryck av att han nykterare än vad jag egentligen är. Ja, jag också. Det är ofta därför jag blir så pass full, för att folk tror inte på att jag är full. Ja. Fast jag egentligen är shitfaced. Så får ännu mer liksom. Jag får ännu mer, ja. Och så tvingar de mig. Jag bara, men för du är inte så full ju! Ja. Och så, aha, okej. Så måste man sänka vidare liksom. Ja. Men det var kul som fan. Ja. Checkade tre matcher samtidigt. På lördagen där. Om det var Gnaget kollade vi på, och sen kollade vi samtidigt på Dortmund och en massa andra matcher. Det var kul. Ja, roligt. Ja, du själv då? Ja, jag var ju barnvakt. Just det. I onsdags. Just det. Efter podden drog jag dit, käkade en skön middag, sov över där och vaknar upp av att en av kusinerna då andas med ansiktet. Jag vaknar bara, fan är det? Blir skrämd liksom. Mm. Vaknar vid 8. Jag redigerar ju från 9 till 2. Oavbrutet eller? Ja, jag gick på toa och borstade händerna någon gång. Ah, okay. Nej, men det är bra arbetstid man har. Mm. 9 till 2. På dagen? Nej. Kvällen och natten. Ja, det kör jag. Nej, men det blev lite sömn, vakna upp, behövde fixa frukost, ge dem bara iPads. Ja. Eller börja bara ge dem det. Sen så spelade man lite kort och sådär, men det var kul. Käka pizza. Mm. Är det ändå personer i åldrar som man kan prata med? Alltså, ja, men så är det. Hon är, ena fyller 10, andra fyller 7 här för nästa månad. Ja, okej. Okay. Men de är lite olika, så ena vill så här leka, massa ja, lekar som man gör när man är 7. Ja, men det kunde jag göra och sånt där. Ja, den andra är lite så här, känns lite äldre än hon är. Mm. Lillgammal så kallat. Ja, lillgammal, Rubiks kub, kort. Liksom, ja. Alltså bra, hon kommer gå långt. Mm. Jag tror hon har bra hjärna. Ja, men... Eller hon har bra hjärna. Hon har bra hjärna. Ja. Det har vi pratat om också, att folk som har bra, alldeles för bra hjärna när de är små blir ofta så att det kan gå snett, ja, jag om det, man har lite för lätt. Ja. Det ska liksom vara lite motgångar i livet. Ja. Ska känna på det. Precis, för annars blir man helt ställd när man är 21 och bara, oj, det här var ju svårt. Mm. Och då blir det ingenting av det istället. Nej men då, det var lite var kul alltså. Mm. Jag fick blanda lite där, fick ja, sätta mig i iPaden. Ja. Så jag lekte kort och sen lekte vi lite Lego och sådär. Så det där var kul, jag var skittrött dock. Ja. Det tar på krafterna. Ja, det är det verkligen. Mycket ansvar och sånt där också. Så är det ju, ja. Men det var ju värsta snö och vädret. Ja, det hade börjat redan när vi poddade här. Ja. Vi var ju på väg, vi skulle till pizzerian bara så här 5 minuter dit. Ja. Höll på att halka liksom. Ja. Skitisigt. Ja. Men annars Johan, förra veckan var jag besviken. Mm. Vet du vad jag är nu? Besviken? Jag är kåt. Ja. Jag är kåt på det här vädret. Ja! Mm. Jag åt faktiskt glass idag. Gjorde du det? Ja, det gjorde jag. Kul glass. Det finns ju längre ner på gatan här så finns det Rättviksglass som har ganska hög kvalitet. Kutkarsland! Fan, du får till det ofta. Ja, det är bra, det är sagt. Vi är 2-2 tror jag det står nu i Kutkarsland. Nej, du måste leda den alltså. Kanske ändå. Du måste leda den där. Kanske. Men målbrottet har du, eller målbrottet ska jag inte säga, det har du väl placerat och placerat. Men ja. Stämbanden har blivit bättre. Känns det som? Ja, men lite då. Jag tror jag börjar prata på ett litet annat sätt. Förut så var jag väldigt här och pratade. Du märkte ju direkt nu. Det där var inte smeningen. Alltså det är på den nivån. Men där, nu har jag liksom lärt mig att vara lite mer laid back och ha den här retoriken istället. Mm. Jag tror att det passar mig bättre. Nej, men jag måste förklara min kåthet så att folk misstolkar här. Men jag gick ut idag. Ja. Och fick liksom en vind. Mm. Och kände, I'm alive. Ja, jag vet precis. Det var så, och så lukten, så här grus. Ja. Det var helt fucking terminalt. Alltså. Jag gick och handlade förut, nere vid kajen här. Mm. Hela vägen.
Alltså det är bara titta ut så här. Ja. Alltså vilken jävla feeling. Och sen gick jag in i vägen tillbaka, för att jag vet att här ligger ju glassbaren, va. Så gick jag in dit. Det kändes lite märkligt också, för det var typ bara barn för mig. Alltså så här morsor liksom, med barnvagn som är där inne. Och så kommer jag in där, ensam stående eller på sig. Det är du inte än. Nej, jag är inte än. Tacka gudarna för det. Går in där själv. Och så ska de har en brynt smörglass där. Alltså den är helt jävla otrolig, kan jag tala om för. Fy fan vad gott. Och så tog jag, folk kommer ifrågasätta den här kombinationen, men det blir inte riktigt en kombination, för jag äter ena kunnan först och den andra sen. Brynt smör och sen mango sorbet. Okej. Jag vet att det låter konstigt, och jag åt ju inte dem tillsammans, för det hade förmodligen varit äckligt. Men jag åt upp den ena översta först. Liksom. Mango är trevligt. Mango, alltså egentligen sorbet generellt tycker jag är lite underskattat. Ja, nej, underskattat, vet du fan det. Är det många som äter sorbet? Nej, men det är många som gillar det när de äter det. Det kanske är så. Det är bara kanske inte att jag inte... Man pratar det är väl ganska, ganska dyrt, va? Det är det säkert. Jämfört med mycket annat. Glass generellt är ganska dyrt. Så är det. Jag tror jag betalade 50 spänn för den glassen. Ja, det är ändå två kulor. Ja, det är det. Det är ändå... Är det hajt? Jag äter det inte så ofta. Vad var det? Har vi något annat att prata om? Nej, men minns du förra veckan när vi tittade ut här? Ja. Snön bara studsade mellan väggarna. Ja. Det var ju tornado här. Alltså jag blir... Ja, jag blir... Oh, vad glad jag blir. Nästan att vi spelar in resterande podden ute på ballen. Nej, jag tänker att alltså, vi har ju planerat nu... Ja, i den här videon är det inte jätteplanerat. Nej. Avsnittet, det vill jag säga. Jag vet inte ens vad vi ska snacka om idag. Nej, jag vet inte heller det. Vi har tänkt att, ja men lite... Alltså, undvikande har väl ingen dött av och... Nej. Vi känner att det fanns så mycket att prata om just idag. Ja. Jag tänker att jag har en annan match som jag skulle vilja gå in på lite senare. Okay. Mycket har hänt, så att jag tänkte att vi lägger mycket fokus på det idag. För att det, jag behövde prata ut, om vi ska vara ärlig. Jag har inte pratat om själva matchen innan det här knappt. Nej, du, med tanke på att vi spelar in på måndag i Sportkanalen, så vissa kör ju då matcher. Precis. Och Djurgården var en av dem som körde igår, och då kom in, hade inte du möjlighet att komma dit. Nej, det hade jag inte. Vilket är lite synd, för man ville ha liksom så. Men du körde intervjuerna. Ja. Så Jocke, Jalle och Ahmed löste, ja, jag tycker det är ett ganska skönt snack ändå. Ja, det är bra. Jag hoppas inte det blev för mycket skitsnack om Moa. Ja, det blev lite. Ja. Inga påhopp, men... Ändå, det är lite kul ändå att det inte stämde. Nej, jag tror fortfarande du är lite lugnare här och där. Nej. Men vad tänkte jag säga? Just det, vi har inte planerat så mycket. Det här är som sagt, vi får se var den här podden landar. Vi har snart varit live i 25 minuter. Live? Live? Ja. Nej, vi har snart varit på i 25-30 minuter där. Så ja. Jag tänker väl att vi ska gå vidare. Men jag vill ju som sagt, vi snackar ju lite om att grogga. Nästa poddavsnitt har vi tänkt att göra lite specialare. Med tanke på att det är 13. Ja. 13-numret är ju känt för någonting. Det är inte tur i alla fall. Nej, nej, det är motsatsen. Det är raka motsatsen. Ja, otur. Ja. Så jag känner att när man är lite på gasen, då har man ju kanske lite otur ibland. Ja. Alltså hur man går och kanske går in i saker och gör illa sig. Mm. Så jag tänker att vi ska ha ett specialavsnitt. Vad vi ska snacka om då, det återstår att se. Ja. Men vi ska dricka. Och den här kommer vara inblandad. Det kommer det vara. Det kommer det vara. Ni får dra era egna slutsatser om vad ni tror kommer ske då. Men kul kommer vi ha i alla fall. För jag tippa sköna första, jag vet inte hur snabbt det går riktigt, men sköna första 20 kanske. Sen får vi se var snacket landar. Ja, det kan bli mycket. Om snacket ens kommer ut. Ja, eller om vi ligger där. Liggande podd kör vi. Helt borta. Ja, men det kommer bli skitkul. Det kommer bli mycket content. Vi är mycket klippande för det eventuellt. Ja, fy. Där blir blip. Ja, det blir mycket blip. Det blir blip, ja. Ja. Så jag kommer inte på en grej. Vi tar den efter sliden. Han kör bakifrån. Han hade ingen syns till vad jag snackade om. Nej, det hade inte. Det kan vi göra, det kan vara nice. Jag vill ju säga ännu mer, men jag håller det här. Så kanske fler inte kopplar. Får jag Johan där. Skicka direkt. Ja, jag måste ta fram det här. Som kör lite brottningsmatch här. Man kör bakifrån. Ja, kan man göra. Det kan ju vara trevligt. Det kan vara variant. Verkligen. Det kan vara variant. Göra. Kan man göra. Det kan vara trevligt. Det kan vara variant. Verkligen. Det kan verkligen vara variant. Ja.
Det jag tänkte säga var att vi körde ju, alltså nästa vecka, då blir det ju drunk. Mm. Jag kom på att på kvällen där, jag vet inte om vi kan lägga upp att vi kan spela in senare. Men det var den 16 april för 2 år sedan, gick min farmor bort. Så vi ska ha på kvällen där, eller vid 6 tror jag, så ska vi liksom minnas henne. Ja. Så jag vet inte, ska vi spela in innan och jag kommer dit som jag kommer? Eller ska jag vara där, käka och gå dit efter? Alltså du kan inte... Alltså ni ska vara... Nej, du kan inte komma dit full. Vi ska käka på Pinchos. Nej, men du kan inte komma dit full alltså. Och vi ska käka på Pinchos. Fattar ni, jag är dragen. Hur mycket jag kommer köpa in. Det är så här små rätter. Ja, jag vet. Men det är inte bara det. Det är liksom en stund för att minnas sin farmor. Ja. Det känns ju alltså riktigt oseriöst att komma dit. Fast det är ändå lite så här, jag sörjer. Ja, vadå? Tror du att det är... man sörjer när man dricker. Det var inte värdigt att komma in. Nej, det är det faktiskt. Nej. Så jag tänker, kan vi komma överens om att spela in vid 8 kanske? Det är ju lite mer rimligt. Vi kan... Då spelar vi in podden. Ja. Champions League. Ja, just det. Touché. Ja, men det kan vi fan göra. Det kan vi göra. Det låter jättebra. Vi kör på kvällen. 8 typ. Mm. Men det är skitbra. Det är bättre också. Det är bättre. Mm. Det är bättre. Vi kör på det. 100%. 100%. Det är jättebra. Här ser vi spikat drunk edition. Ja, det är otroligt. Nästa på. Fan vad kul det kommer bli. Jag älskar ju alkohol. Drick inte. Ja. Jag har bara druckit 3 gånger i år. Ja, just det. Jag med. Igår. Ja, du körde efter matchen. Det gjorde jag. Okej, man. Så det, jag kom upp i 2 gånger igår. Nej, men jag har kört min fasters fest, derbyt och sen blev det lite när farsan, han kör ju alltid på landet. Ja. Det har värsta jävla barskåpet. Ja, jag tror alla har ju det på landet, ja, känns det som. Det är avras. Ja, det är otroligt. Och sen kom farbrorna över och då kände jag bara, de satt och drack. Ja, nu måste jag, måste jag ta. Så där tog jag också, men det blev inte jättedragen. Men det är så, jag fattar ju alkoholister. Mm. Alltså det är... Jag har ju jätteproblem med att sova. Ja. Men när jag dricker, alltså det är så skönt. Jag kan lägga mig på kudden så här snabbt som när. Ja, det är, jag har också problem med att somna. Det är jättefarligt. Problemet är att det finns en... Jag brukar ju... Jag vet inte om alla är så... Troligen så är alla så. Men antingen så blir man lagom... Alltså precis lagom packad. Och då går man hem och somnar. Mm. Det är ganska skönt ändå. Ja. Eller så är man precis i det här mellanjärdet där man är... Du är full som fan. Men du är heller inte liksom asfull. Nej. Så när du blundar så blir det så att allting bara snurrar så inåt fan. Mm. Och sen så tänker man in sig i de här snurrarna. Och sen så blir det bara åh nej. Och sen blir det liksom spring. Ja. Behöver inte prata med det så. Nej. Eller så är det så att man är så shitface-packad att man kommer hem och lägger sig och så minns man inte ens någonting. Och då har man somnat bara. Ja, det hände ju efter min fastighetsfest. Ja, för det är ju skönt, det är skönt att hamna där på ett sätt. Jag vill ändå minnas vad jag har hållit på med. Jo, men jo, i och för sig. Ja, men man behöver, ja, man kan komma ihåg det ändå. Ja, jag kanske. Men det finns liksom 3 stadier här. Eller 4 om man räknar med det här. Man inte minns någonting också. Mm. Men jag hamnar väldigt ofta i det här stället där man är precis innan det här jättefulla. Ja. Så att det snurrar alldeles för mycket när jag ska sova sen. Ja. Och då kan jag bara inte sova. Nej, men här på landet då kanske jag drog... Jag testade... Vad fan hette den drinken? Och vad var det sjukt namn? Ja, det var i alla fall mjölk och någon mer. Skit i. Det var 12 deciliter vodka i den. Åh, jävlar! Jag bara läste, han har så här, jag tror det var fredagsdrinken, Magnus Uggla. Ah, okay. Han har gjort en bok, så jag bara, okej, nu ska jag ta någon här. Och så bara, tog jag den. Ja, 12, åh jävlar. Mm. Så jag tog den, tog en till grogg, några cider bara, så sen var jag, sov jag bara. Så jag vaknade upp dagen efter, ingen bakis alls. Ingen bakis alls. Det var ju helt sjukt, det var inte jag heller i Göteborg. Drömmen. Ja, i Göteborg var jag inte alls alltså, i bakis överhuvudtaget. Det är alltid skönt. Ja, och derbyt drack jag inte heller jättemycket. Det var mycket innan och sådär. Mm. Men på tal om ingenting så går vi nog vidare från det här alkis-snacket. Ja, ska vi prata något om tidigare omgångar? Eller inte tidigare omgångar, men tidigare matcher. Ja, de som har stuckit ut. Ja. Vi har snackat om Djurgården-Häcken. Vi kanske kommer snudda in på den igen. Det är ju ganska likt oss att komma tillbaka till grejer. Ja, det är det ju. Men det finns ju några andra matcher som jag tänker vilka man kan gå igenom. Jag har inte sett alla, missat 3 tror jag. Jag har inte sett. Jag har ju sett Djurgården och AIK-matchen. Och Bayern-matchen såg jag också. Mm. De andra har ju inte sett, men jag har sett highlights på dem. Och jag har ju följt dem på fotomob sådär. Sirius fortsätter. Saleh fortsätter. Han fortsätter. Kalmar fortsätter inte. Eller de fortsätter, men åt fel håll. Mm. Norrköping fortsätter. Åt fel håll. Ja. Jag såg inte den matchen, men jag fick höra att det kunde lika gärna blivit 5-0. Det var parodi alltså. Ja. De var deras försvarsspel. Jag trodde de hade förstärkt det, men det är så
dåligt. Mm. Oskar Jansson, vad är det för målvakt? Ja, jag ifrågasätter alla som tog in honom i fantasy. Ja, det är... Nej. Också för att de hade Malmö i första, men det var ett obegripligt beslut. Och nu har de ju 2 torsk, 8-1 i arslet. Det ser otroligt mörkt ut. Jag vet inte... Det är liksom en måste. Nu vann ju guys. Ja. Alltså fattar om de hade förlorat, 2 lag som torskade första 2 går in och möter varandra. Mm. Nu är liksom guys skönare känsla. Ja, verkligen. Än Norrköping efter 2 matcher, och det är sjukt. Stackars Värnamo som måste flytta hem med premiären igen till Malmö. Borås Arena. Ja. Var... Stackars, för det är deras jävla fel. Eller... Är det deras fel? Jävla bönder alltså. Ja, men det... Wow. Nu blir jag förbannad här. Alltså. Ja, men man kan inte spela i Allsvenskan och ha en för dålig plan. Nej, men det är ju inte deras fel. Jo, de har valt att spela där. Ja, det är förvisso sant. Det är så vad Simon Tern sa angående det. Nej. Han sa att det är pinsamt, eller det är sjukt jävla pinsamt tror jag han sa till och med. Och så sa han, om det är samma sak nästa år så betalar jag själv för en konstgräsplan. Mm. Jag köper typ det. För att om man har en gräsplan, det är väl jättebra att ha en gräsplan. Ja. Men om det inte spelduger, vad fan ska man ha det för? Nej. Det finns ingen poäng. Spelar man en match på Borås, då har man kört alla 3 matcher på Borås. Mm. Det är för dåligt alltså. Det är jättedåligt. Ja, man kör ju på gräs också. Ja. Oh. Jag vet inte vad det är. Jag tror, är det hybrid eller är det konstgräs på Borås Arena? Jag är lite osäker faktiskt. Det är väl konstgräs. Jag tror att det är det. Ja. Det gick ju sådär. Älvsborg gillar ju det. Mm. Så, nej. Det, åh, jag blir ju förbannad på sånt alltså. Oh. Fan. Skärpning Värnamo. Skärpning Värnamo. En annan match som har hänt var ju... Vi behöver inte gå in i den allt för mycket för jag ska inte sitta här och bara... Men BP AIK hände ju. Den fanns. Den så kallade strejken från AIK lyckades ändå få in 4000 tror jag. På plats. Ja, det var många fler man tänkte med. Klacken i BP, den har jag inga kommentarer kring. Nej. Det var många på långsidan. Mm. Och då, alltså man har viss förståelse... Typ, ja. För att man kan inte förvänta sig att alla som håller på AIK och som alla som går på AIK-matcher delvis följer alla debatter. Nej. Vissa gör ju inte det. Eller bara vill rätta in sig i ledet, för det vill inte alla heller göra. Nej. Så att jag har typ förståelse för det. Det, jag hade, det inte, jag också. Alltså hade ni inte haft en strejk så hade det inte varit 4000 där. Det hade varit betydligt fler, så är det ju. Ja. Så att strejken hade ändå en viss... Ja, men de jag såg, det var liksom 60 plus, om inte äldre till och med, och sen var det många gäng så här på 12. Ja, och så kan jag tänka mig barnfamiljer och sånt där, skiter det där också. Ja. De vill ju att sina 6-åringar ska gå i alla fall. Ja. Så att det är väl inte jag kastar någon vidare skit på. Nej, det är fan, jag förväntade mig att det var några fler än jag tänkte mig, men jag förväntade mig att det skulle vara folk där. Ja, men det var inte den matchen jag skulle gå in på i alla fall. Inte match alls. Det var inte den händelsen. Nej, det var inte, ingen match egentligen som jag ville gå in på. AIKs reklam som de har släppt nu. Vad tycker du om den? Nu har jag väl missat den. Vadå? Jag släppte om den. Truecaller-reklamen? Nej, jag tror jag missat den. Har du missat den? När kom den? Det var ganska nyligen. Den är... Jag har inte sett. Vad berätta. Det verkar ju skitkul. Mm. Jättebra, jättebra reklam som de har gjort. Alltså det är nästan i nivå med Ronaldo gjorde sin Swappy-reklam. Nej, inte Swappy. Shopee. Shopping. Det var något asiatiskt online-shoppingbolag. Alltså de måste ha betalat honom flera miljarder kronor för att den är så jävla dålig så att det finns inte. Men för nu är det väldigt dålig podd det här. Mm. Jag tänker bara så att du ska få lite feeling över vad det är jag pratar om så kan jag ta fram den här och nu... Nej. Det där vet du fan vad det var för poet. Det där var ju nästan copyright. Ja. Sånt håller vi inte på med. Nej. Tänk om Corona-svenskan som finns på Spotify och YouTube kommer ut 0-0 varje gång. Otroligt. Jävlar vad du fick in den fort. Ja, man är ju snabb i käften. Nu hittar jag den. Otroligt. Ja. Bedrägerisamtal, Kungsholmen. Fixar det. Läser det. Ja, men det där jag har sett, den är ju gammal. Är det gammal? Den kom ut i november typ. Varför har jag missat den här? Jag vet faktiskt inte. Jag fick upp den nu. Ja, det stod ju där 11/11/2023. Jag tittar inte på sånt där. Nej. Jag är inte journalist, jag gör det på skojskull. Ja. För skojskull. Det märkte du på svenskan också att jag är inte journalist. Kokare kanske. Kokarekasslan. Ja, men fan, då blev den här piken jävligt fattig. Nej, men den har jag sett. Jag har väl inga jättekommentarer. De gjorde en reklam och... De menar väl att vi... Jag vet inte.
Alltså det går på ett sätt så här, det är väl jättebra att stoppa bedrägerisamtal. Det är en jobbig bransch. De är fittar bara rakt av. Ja, horungar skulle jag säga. Horungar. Mycket bra formulerat. Ja. Problemet är att man gör reklam som man gör. Jag tycker att den är väldigt cringe. Det är, man kan inte säga så mycket mer. Den är cringe. Alltså jävligt snygga killar alltså. Ja, Sotte framförallt. Vad är det för? Han är ju ståtlig så. Ja. Är han ju. Verkligen. Mm. Så jag ska inte prata för mycket skit om Anton, för han bor runt hållet där, så det går in, det kan jag inte göra. Nej, men jag tycker han också är bra. Anton? Ja. Han är lite ful. Nej. Varför kommer vi alltid på utseende? Jag fattar ju. Det var jag i och för sig. Ja, nu på engelska svarar faktiskt. Nu kan jag sitta mig tillbaka och luta. Det var faktiskt jag. Ja. Nej, men jag tycker de är två snygga här faktiskt. Mm. Men mer om snygga killar så kan vi väl gå vidare till vad då? Lukas Bergvall? Mm. Nej. Nej. Han har fått mycket. Paradise Hotel. Paradise, det är inga snygga, det är bara idioter. Jo, med all respekt. Med all respekt, absolut. Men det ska börja sändas igen. Hur är det jag tänkte på? Men, aha, ska vi snacka om Paradise Hotel? Nej, det behöver vi inte göra. Alltså inte nödvändigtvis, jag tycker det är ett ganska bra program. Så att, ja. Vad kommer det sändas då? Jag tror att de är tillbaka på Viaplay alltså. Ja, herregud. De insåg ju själva att... Alltså är det riktigt nu? Ja, det är exakt samma sak som det är inget trams. Nej, inget trams. Nej. Det är exakt identiskt. För de fattar ju själva att oj, när man sätter någonting och sätter en jävla PK-stämpel på den och har... Fuck, jag tror det skulle nysa. Jag vet inte, fan vad du gjorde där? Nej, jag tror det skulle nysa. Spy. Ja, det såg typ ut som det, tror jag. Men... Där med Fredrikstads. Ja, nej men vad fan är, vad heter hon nu då? Tone Sekelius. Släng in henne som programledare och gör det här programmet. Fattar mig själv att det skulle gå åt helvete. Jag tror de har fattat. De har fattat det nu. Ja. Så nu är man tillbaka. Jag tror till och med att de har gamla programledaren klar. Rebecka Stella. Tror jag. Det ser jag fram emot. Det kommer bli skitkul. Det är förnedrings-TV som jag tycker om. Ja. Jag älskar det. Ja, det skulle faktiskt vara roligt att kolla på lite. Ja, de har gjort, det är några gamla deltagare som är klara också, så det kan bli senare. Ja, nej, men det är ju roligt. Ja, jag minns när man var liten och smygkolla på det. Mm. Det var liksom inte tillåtet för föräldrarna. Ja. Det var som att kolla på porr nästan. Då ja. Ja. Ja, det tyckte man ju typ också, ja. När man var liten. Ja. Det är insikterna, framförallt på yngre kan jag tänka mig också, har liksom ändrats helt och hållet. Ja. Förut så räckte det med att se en tjej bikini liksom. Nu så här, det ger ingen någonting längre. Nej. Livsfarligt. Ja, det är farlig värld. Ja, det är farlig värld på många sätt alltså. Mm. Men vi behöver inte prata om PH. Jag ville bara ta upp att det är tillbaka och jag tycker det är bra. Mm. Äntligen så. Om vi ska hålla oss till Tänk om Corona-svenskan. Ja, inte Tänk om Paradise Hotel. Ja, vad kan du göra? Det hade vi kunnat göra med sidopod. Ja, precis. En gång i månaden. En gång. Eller fatta dock. Om vi kör ett Paradise Hotel segment i varje del. Snackar om veckan. Nej, det kan vi inte göra. Det kan vi inte göra. Det är fan cringe. Ja, det går inte. Cringe. Att säga cringe också cringe. Ja, det är snudd på att klippa bort det här. Det här får inte vara med. Nej, det här går inte. Det här är för dåligt. Alltså, om vi snackar så här nu, fatta nästa vecka. Ja. Vi kommer ju säga så sjuka grejer så det finns inte. Alltså, jag vet inte. Du har inte sett mig full, men alltså, content. Nej, du har filmat lite när du är full. Ja. Grejerna du gör då, Johan. Ja. Nu låter det som att jag gör något olagligt. Alltså, nej, jag är inte. Nej. Alltså, jag men, är bara jag är glad. Vi kan gå tillbaka till det ordet vi snackade om precis. Mm. Det är lite är du då. Ja, nej, men det du har skickat mig. Jo, men i stunden känner jag mig som en jävla chef. Ja, jag vet. Det är klart att jag tittar tillbaka och tänker det där var kanske inte helt optimalt gjort. Nej. Men det var kul i stunden. Ja. Oh. Något som också var kul i stunden var ju när Isak Kiese Thelin kom fri mot Bayerns fattiga jävla försvar. Ja, med det mål. Ja, det gjorde han. Bayern valde ju ett intressant i den här matchen. Ställde upp med fyra mittbackar. Och var inte intresserad av att spela fotboll. Nej. Som första halvlek. Jag tror inte man hade ett avslut första halvlek. Nej, lite som Arsenal mot det City. Mm, det var väldigt likt. Mm. Väldigt likt var det. Fast mycket sämre försvar. Ja, mycket sämre försvar. För att det samspelet som man såg mellan mittbackarna där var under all möjlig kritik. Alltså Kurtulus. Ja, men det är så här perfekt exempel på sälj. Ja. När man hade chansen. Ja. Alltså, hur kan man, jag har aldrig sett något så här jättebra i honom. Nej. Han är helt okej. Okay. Han är ganska 21, snabb. Va? Jag tror det, va? Ja. Han är snabb. Ganska snabb ändå. Ja. Han är ganska stark. Men i det här positionsspelet, alltså, jag vet inte om du såg det, men mittbackar, det är ju, lär man sig när man är 12, att, eller när man börjar spela med offside, att ni ska ju hålla linjer.
Det gör de inte där. Det gör de inte där, utan då är det en är där och Winter är där och Kestelin är här. Mm. En boll där, tack och hej. Men det sjuka var liksom, jag kollade på matchen, ja, såg att Isak Kestelin tacklar ner någon bajare. Mm. De får frispark. Tittar lite på mobilen, tittar upp, han är fri. Mm. Vad händer där? Vad är det som pågår? Och sen är det lite så här tveksam, ska jag täcka upp den här offsiden? Mm. Nej, jag försöker springa kappan istället. Ja. Smart. Ja, det är oförklarligt. Och sen vet inte jag riktigt, jag har inte sett den där Hansen som Nanasi vill ha, men... Den blev inte så... Nej, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg situationen, jag såg hela matchen. Och sen är det ju en situation där han har gult efter en armbåge. Mm. På någon. Den tycker jag är ganska, den har jag för mig att den var ganska, men dock har jag för mig att första kortet var lite halvbilligt. Så att, på tal om billiga kort, by the way. Hela Djurgårdsmatchen, men det kan vi ta när vi är klara med det här. Men, ja, det gör vi. Ja, Nej, men han drog en armbåge för gult där. Sen vill ju de ha en andra gult när Taha kommer förbi och han drar i tröjan. Ja, den är betydligt mer klar än första. Ja, men den, jag förstår. Så hade Taha lagt sig där och kanske han hade tagit, men fan, alltså, två gula för de grejerna han gör, det ska ju inte vara. Så. Nej, men det är ju det är framförallt första som är riktigt billig. Alltså, ja. Det är ingen, det är en inte ett situation bara. Och sen att man inte tar ut han, han fortsätter ju andra att dra i tröjor. Ja. Alltså, det är riktigt inget konsekvenstänk där. Alltså. Nej, det var lite Tordason över det hela. Så jag skojar bara. Ja. Men det var, jag vill ändå göra kredit till mig själv. Eller, jag tippade ju i slutändan fel. Men vi streamade ju den här matchen. Ja. Och då inför matchen sa jag att Bayern kommer ta en chans. Ja, det men det kommer starkt sluta... Jo, men alltså, det var inte så konstigt. Men jag sa att det ska sluta 2-1 eller 2-0. Mm. Och då, det var innan jag hade sett startelvan, ska sägas också. Jag tänkte bara att Bayern, jag tror inte de blir mosade idag alltså. Jag tror ändå att Malmö kommer vara totalt överlägsna på allt, men det kommer bara bli 2-0 eller 2-1. Och då landade jag i 2-1 i slut, för jag tänkte att Bayern skulle få in en kiss straff eller något sånt där. Ja. Det får de ofta. Nybergs har ju mycket kissmål, så jag tänkte att de skulle få in något konstigt där. Mm. Men det blev det inte. Nej. Men annars så blev matchen väldigt lik det jag tänkte att den skulle bli. Ja, jag tippar ju 4-1. Jag trodde det skulle vara lite som du säger, ett kissmål för Bayern och sen bara att Malmö ger mål på sina chanser. Ja. Stryger har ju nått i slutet av första där han ska... Vilket jävla lirer. Ja, det är sanslöst. Man fortsätter börja liret med 2-0 där. Ja. Som också är helt... Det är brutales. Brutales, ja. Det är väl inkast i vänsterkanten och sen är det ett inspel från högerkanten och det går på typ 10 sekunder. Och det är ganska många passningar. I straffområdet. I straffområdet, ja. Ja, det är magiskt i det. Ja. De är helt okej. De funkar. Det funkar som lag. Mm, det gör det ju. Mm. Nej, men det var ingen snack om att Bayern skulle förlora den på förhand. Man förlorar rättvist. Man tar 0 poäng mot Malmö. Och det tror jag många av dem kommer göra. Ja. Om inte alla. Mm. Mjällby kanske sticker fram hakan där. Ja, alltså, vad är som händer där borta? Ja, Mjällby, de har något. Det är ju stabilt fast bakåt de, jag, också. Ja, det har ju nästan alltid varit. Ja. Men jag kollade tillbaks senaste åren för Mjällby. De börjar alltid starkt. Ja, det kanske de gör i och för sig. Ja. Jag tror förra året hade de 4 poäng. 7 efter 3 och sen förra också så här 6 poäng efter 2 matcher. De börjar alltid bra. De chockar och sen så tappar de sen desto längre in säsongen vi kommer. Ja, förra säsongen var också, de var väl var det förra året de var i cupfinal. Det var det. Ja, så att det säger en del också. Mjällby brukar ofta vara så att de är bra fram till som säkra kontraktet och sen kastar de in junisar och skiter i allt och sen slutar de alltid typ 4 poäng från säker mark. Ja. Fast de egentligen var väldigt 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 långt därifrån. Ja. Så det hör ju inte till ovanligheterna. Nej. Alls. Så vi får se om de håller i lite längre. Mm. Men om man ska fokusera på det som ändå har varit i fokus på många, i många matcher. Det var inne på det, det var eventuellt 2 gula i Malmö. Mm. AIK får en diskutabel straff emot sig i slutsekunderna. Mm. Djurgården får en diskutabel straff i slutsekunderna. Mm. Det viftas kort lite till höger och vänster överallt. Rygård får ett inget gult. Ja, det är, hur fan kan man ta det? Ja, det är väl för att han drar ju bara i tröjan. Men det är, gult, fattar om att Lukas är mot andra hållet. Ja, men han är felvänd. Ja, det är konstigt. Lukas Bergvall får kort för jag vet inte vad. Alltså, han måste ha sagt något väldigt, väldigt olämpligt. Ja, men då får man väl rött kort då? Alltså, vad kan man säga som är gult men inte rött? Det ser ut som man säger fan, typ. Ja, men typ det. Jag vet inte om det, men det kan vara för typ att kasta bollen i marken. Men då är det ju helt jävla, alltså det är så hårt, det gula kortet. Ja, det man brukar dock få när man kastar. Får man det? Jag visste att Dixon hade gult. Sen får han en frispark emot sig. Och sen
Då kastar den i marken och får tillgång. Men det, det har inte varit det första som han sa till Roman Dixon. Nej, han var helt störd. Det varit, alltså. Ja, han var helt störd. Lukas Bergvall hade inte pratat, han hade inte varit i en annan situation innan det. Nej, så det är just att det är det första som hände. Och inte Rygaard heller. Nej, inte Rygaard heller. Så det är fruktansvärt märkligt. Ja. Och det var väldigt, alltså det var så konstig nivå åt båda hållen tycker jag. Det var väldigt mycket alltså det var billiga frisparkar. Det var uppenbart liksom felaktiga inkast. En som ni hade med i videon tror jag. Bollen är så solklart ute och linjedomaren står en meter bredvid och låter spelet gå vidare. Alltså vad är det som pågår? Ja, nej, det var någon sekvens, det var ju då. Det bara arenan koka för det var fel beslut hela tiden. Ja, alltså det är en fruktansvärd Loni och en missad straff. Och även om det, ja, det kanske var offside på hymmet, jag vet inte. Jag har faktiskt inte ens kollat om det är offside på hymmet. Jag såg att någon skrev att det var det och då tänkte jag, ja, okej, men fair enough. I vilket fall som helst, han missar ju den straffen. Han missar också då den offsiden. Ja. Och dessutom så är det en felaktig. Så att det, alltså det var en sån märklig match. Ja, på alla sätt. Domarna har varit märkliga alltså. Nej, men just den här omgången också. Så det har varit så jävla mycket. Eller för sig, vem försöker jag lura? Det är alltid det. Man brukar ju ofta säga, och jag vet att jag brukar. Lite mer än omgången. Visst har det varit det? Det känns som att det är fyra straffar va? Ja. En felaktig, en 50-50, två korrekta. Kanske fem. Mitrolli, Värnamo fick straff, Mjällby fick straff. De missade. Just, det är ju sex straffar. Ja, Västerås fick också. Ja, Västerås fick också. Ja, de missade också. Ja, nej, men jag tycker att alla de, det är ju bara Djurgården som är fel. AIK som är 50-50, jag kan förstå båda hållen. Ja. Och de andra har jag, vad jag har sett, de korrekta. Mm. Sen ja. Kanske finns något att kolla på där också. Ja, jag kan hålla med. Vilken är som är så jävla såklar. Den såg jag så highlighten idag. Det är någon som vänder upp och så ska skjuta i straffområdet. Det blir totalt jävla klätor. Det är en jättefin vändning i straffområdet. Geist, va? Det var nog Geist. Alternativt Halmstad som också, den straffen är såklar. Halmstad? Ja, när de trycker ner Göteborg där. Ja, just det. Nej, det var inom Mitterrand. Nej, då var det Geist. Det var Geist. Ja. Det var det. Som vann. Ja, mot förmodan. Ja. Var folk var inne på 10-0 mot Malmö och det kan bli ändå. Men jag trodde inte att de skulle ha en chans i den här matchen. Jag petade in Viktor Andersson, Värnamos målvakt, i kassan för jag tänkte att det här kommer bli simpla poäng. Ja, jag såg det. Så hade du Törnqvist på bänken. Mm, ja, men det hade jag nog inte startat ändå. Tror jag. Nej, men det fattar jag ju. Och sen, så fantasy. Mm. Jag hade Ola Holmström på bänken, gjorde mål. Törnqvist på bänken, håller nollan, får 8 poäng. Ja. Nej, men mitt problem är att jag går för mycket på mina tippningar. Ja. Jag trodde ju att Kalmar skulle hålla nollan. Ja. Så jag bänkar ju Salers. Mm. Mitton Nilsson, nu fick ju Sonny Brolin och Mitton Nilsson samma. Mm. Men jag tror för mycket på det. Hade jag bara haft Salish hade jag haft 14 poäng till. Liksom. Ja, du borde helgardera dig lite. Tippa på ett sätt och ha 50 på ett annat. Och det trodde jag gjorde med mitt lilla så här, den här spelaren, han kommer vara grym. Ja. Bustos i Värnamo. Spelade han? Han hade inte startat en match. Han spelade alla i kuppen, var hur bra som helst mot Halmstad. Jag bara, det här. Jag har sett han tidigare förra året. Han var ju bra förra året va? Ja, jag tycker han är duktig alltså. Ja, han är duktig. Och sen får han inte spela. Nej. Sen spelar ju Värnamo med 4-4-2. De har två riktigt bra anfallare. Ja. Där på höger vill de säkert ha lite mer defensiv. Han är väldigt offensiv. Han är typ 1,30 lång. Ja. Men han är teknisk och sådär. Väldigt bra. Men han kommer ryka. Mm. Så är det. Jag sparar ju mitt byte så jag har två. Det är nästan frikortsläge, men jag kan inte göra det. Nej, det kan du absolut inte göra. Det går inte. Det går, du kan inte spela. Eller egentligen, jo, det kan du, men helst inte. Nej, men mitt fält är bara Lukas Bergvall. Resten är Asaletros också i och för sig. Men... Han har potentialen, men jag funderar på att skicka honom också faktiskt. Ja. Nu tror jag inte. Det kommer bli en annan fem och sen är Eliksen kommer tillbaka, men jag vet inte när han kommer tillbaka. Nej, det är det som är läskigt. Ja, precis. Nej, men så jag satt sig på Bustos istället och försökte helgradera där med Geis. Jag tror det skulle spela 3-2 till Värnamo. Mm. Jag tror det på lite mål där och så, men jag har lärt mig nu att lita inte fullt ut på vad du själv tycker. För än så länge, jag har tippat alla matcher, haft ett rätt resultat. Det var Halmstad ett år. Mm. Ja, du tippade 1-0 ännu. Tippade 1-0. Ja, det tycker jag ändå är fint. Ja. Men resten, alltså, vad hade jag för tecken? Jag satte Malmö teckenmässigt. Jag tror jag har fel tecken på alla andra matcher. Mm. Det är shit, alltså jag kan inte hålla på med YouTube längre. Nej. Jag är för dålig, känner jag. Ja. Jag tappar mitt självförtroende. Oh, jag vet inte riktigt vad mer vi kan säga om. Hur långt in i gången är vi? Hur långt in i gången är vi egentligen? Nu frågar vi ställer oss. Ja. Det är väl 50 min kanske. Då kanske vi är klara. Nej, alltså jag vill slänga in något mer. Jag känner att vi inte har riktigt fått sista i-et här. Nej. Ja, då får så vad har vi kommande matcher då?
Något, vad har ni för något? Sirius hemma. Ja, tre enkla. Det blir 8-0. Ja, vi med. Nej, ska jag. Och 0-8 i baken. Vi kommer åka på stryk. Malmö borta, vad sa du? Nej, Mjällby. Mjällby borta. Mjällby AK. Ja, det är, jag har ju spelat i kuppen så att jag är med. Man vet aldrig, vet du. Nej, men man måste göra tidiga mål mot Mjällby, annars går det inte. Nej, det går inte. Annars är det kört. Ja. Malmö möter Värnamo, piss. Norrköping Guys är ju typ... För mig den. Ja, i och för sig Hammarby Elfsborg. Ja, Hammarby Elfsborg är bra. Är det på Tele2? Ja. Ja, är den är bra. Ju, alltså de vann ju mot Västerås, men den matchen var ju återigen Västerås bättre. Jävla mål också. Jävla mål vi har i den här omgången. Ja. Eller det kanske inte är så jävla många. Jag kan komma på, jag kommer att tänka på tre nu. Det är Noah Söderberg som är snygg. Mm. Och sen har du ju Tokmax och Lindbergs. Mm. Ja, jag vill slänga Kristelins andra där. Alltså spelet. Ja, det är snyggt. Men det är liksom inte det här som kommer spelas upp som omgångens mål. Nej, riktigt. Så är det inte. Men sen är det också Modesto, tycker jag, hans mål. Ja, det är snyggt, det. Får dem liksom på kanten och mitten typ och jobba sig upp och placera snyggt in. Så är det. Det är snyggt. Så är det. Sen Kalmar och Göteborg. Två lag som har förlorat sina första två matcher. Ja, där kommer ju Kalmar äta upp Blåvitt. Fan, Blåvitt kommer ha det... Fan, alltså, jag är ju besviken över att jag inte satte dem längre. Alltså. Ja, nej, det är jag också. Det hade varit kul att sätta den, att man tippar dem längst, inte längst ner. Man hade kunnat göra det. Alltså. Mm. Det är många intressanta lag, Göteborg är inte ett av dem. Mm. Men Norrköping Guys, alltså Norrköping har ju tippat högt, som ni alla vet. Som man får bli påminna av varje dag. Det kommer vara kul när de hamnar på en annan plats efter säsongen, kan jag säga. Kan jag spola tillbaka till de här tiderna. Men Guys också som jag tippat. Nu tippar jag dem längst ner. Ja. Jag tippar dem kanske 12, tror jag. 11. Jag tror ju på dem. Så det är, jag vet inte vad jag ska hoppas på där. Det är Norrköping såklart. Ja, jag kommer ju falla i Norrköping 6 tror jag. Så att jag hoppas ju på Norrköping. Jag vill inte att de ska åka ur. Så att, och torskar de tredje här nu. Då blir det mot Guys också. Då är det nervöst. Ja, då kommer jag att hoppa av båten innan jag drunknar. Alltså. Mm, det borde du definitivt göra. Ja, nej, men det är väl typ de. Västerås, Halmstad, Västerås kommer... Det är också en riktig skitmatch alltså. Men Västerås kommer äta, så de kommer få en islossning. Ja, jag kommer titta på den matchen och kolla på Patrik Åslund. Fina Patrik Åslund. De var många sköna alltså. Ja. Det är... Den här Linde också. Linde är bra. Är det Linde som är den unga spelaren som de plockade från typ Division 2? Ja, det är ja. 20 bast. Exakt. Sen har vi ju min favorit då, Brunde i mittbacken, Ensabi. Han har inte spelat så mycket nu. Han har varit, skadad, avstängd någonting. Ja, avstängd var han. Ja. Fick ett grött där, kuppen blev lite avstängd. Just han körde ju mot Elfsborg här. Ja, han är bra. Också otroligt namn. Ja. Och också bara kul att han är från Burundi. Det är typ den första och enda spelaren i Allsvenskan man kommer se från Burundi. Det kommer inte hända igen. Nej. Men det är många, Max, vet du, Max, visst heter han så? Heter Max Larsson? Ja, men han hade jobbig match alltså. Han är. Ja. Ja, han har sett... Han var bra, men han missar ju straffen och lite andra grejer också. Där dock, man brukar ju säga så, en missad straff är en dålig straff. Jag tycker inte den straffen är dålig. Jag tycker att det är en ruggig straffräddning. Ja, han kommer ner bra där. Vad heter målvakten? Bundgård heter han, va? Bundgård. Jag tror han heter Bundgård. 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 Bundgård nästan. Ja, jag tror det. Jag trodde kommentatorn sa Bundgård. För jag bara, fan är det frågan? Det är väl typ det han heter egentligen. Ja. Synd om Isak Pettersson. Synd och synd, vet jag inte. Han är dålig bara. Han ser tio examen. Det är liksom Pickford, fast bara dåligt. Ja, de är inte lika, men de är blonda. Ja, de är liknande målvaktsspelstilar. De är ganska korta armar och bra med fötterna. Ja. Han kommer nog inte spela så mycket tyvärr. Nej. Hej. Vad är vårt tänk om i den här videon? Nej, tänk om domarna var bra. Alltså jag vet inte. Ja, tänk om handsregeln var tydlig. Ja. Alltså så här, jag sa det i min video också. Jag tycker handsregeln är tydlig, men det är svårt för domarna att under så här snabbt bedöma. Ja. Så är det. Så är det verkligen. För man ser ju, alltså, kollar man på straffarna så kan man ju se att Sottes, det kan vara straff. Ja. Man kan döma det som inte straff. Djurgården, det ska inte vara straff. De här, alltså, det är så mycket lättare för oss. Ja, verkligen. Och sen när man kan veva repris. Ja. Ja, slow motion, ja. Slow motion, inzoom och fan vet allt. Ja. Ja, men vi avslutar väl så. Domarna är skit och hoppas att omgång 3 kan bevisa oss motsatsen, kanske. Ja, och vi får hoppas på att jag slipper lägga sig in på intensivvård. För får jag en sån här match igen, då vet jag inte om jag klarar av att gå på fotboll. Nej, det får inte mot Sirius, det kan jag säga. Nej, det hoppas jag verkligen. De är bra, alltså. Sirius är bra, det är det. Vann senast mot Tele2. Det gjorde de. 4-2. Ja, men då har de inte fått sådana de sark istället. Alltså, ja, det kan bli nervöst. Ja. Vi får se. Nej, vi får se.
Vad vi får se är hur nästa veckas podd blir. Den blir stay tuned alltså. Det kan bli ruggigt spännande. Ja, det kan bli kul. Ja, det kanske inte är en sån här vi knäpper i början. Det kan vara något annat i liknande form. Man vet aldrig. För att det kommer knäppas en sån här också. Det kommer göra. Nu slutar vi spela in och det är väl ett tecken på att vi ska tacka för oss. Ja. Ha det bra. Ja, ha det bra. Ciao. Ciao.